heter Erke. Jag bor på en liten gård precis utanför Pajala. Du kan se Lainio älven flyter precis där utanför. Det är inga problem. Jag gillar mycket på naturen och jag går på skogen och jag... I låtan så står det fyrhjulen och vi har snöskoter. Så du får gärna gilla lite och naturen och sådär, vet du. Och ibland så brukar jag fara åt Kiruna och gå på färrum och ta en liten sväng om ibland. Så gillar du dansa så är det bara bra. Du får gärna vara lite kurvig så det är kanske blondin, jag vet inte. Ah, det är inte så noga. Kan du laga maten, det är bra. Men du får vara en vanlig kille helt enkelt. Det är ju inte så mycket. En vanlig grabb. Det är vanlig. Så. Tack. Så jag kan vara pek!